Alltså det var, jag jobbade ju som pressfotograf och jobbade för dagstidningar och journalistiskt på hela 80-talet. Sen hände det någonting på 80-talet, det var ju att mina vänner dog i AIDS, mina manliga homosexuella vänner. Och då fanns det också präster samtidigt som sa att AIDS var Guds straff. Det var så fruktansvärd stämning i Sverige då, och jag var ju uppfostrad i en kyrklig familj och gick i söndagsskolan, så jag fick inte ihop hur präster kunde vara så elaka och säga något så hemskt. Och då ville jag ge mina vänner en upprättelse, och då tolkade jag om Nya Testamentet, alltså mina söndagsskolaffischer, och tolkade om dem till mina vuxna söndagsskolaffischer som jag hade saknat. Reaktionerna var ju, det var ju ingen som kunde föreställa sig att det skulle bli sådana reaktioner. Och jag vet att jag träffade ärkebiskopen ett halvår innan vernissagen, när bilderna var klara, så gick jag igenom med honom och visade bilderna. Jag fick en liten audiens där uppe i Uppsala. Och han tyckte det var jätteintressant, och han sa liksom att det här var verkligen ett vackert evangelium. Alltså, du kanske kommer få lite problem med Jesus med dragshowartisterna och Jesus och läderlesbiska och läderbögar, men det kommer du klara fint. Adjö, adjö, sa han. Och jag åkte därifrån, och då visste ju varken ärkebiskopen eller jag att vi båda skulle bli mordhotade ett halvår senare. Så ibland så är det som en tröst nästan att förstå att om inte ens chefen för Svenska kyrkan visste vad som väntade, vilka reaktioner som skulle verkligen bryta loss i Sverige. Så om inte han visste, så skulle jag inte jag heller kunna räkna ut det. Så jag tror inte det var någon i Sverige som skulle ana vad som sen skulle följa med alla de demonstrationer och bombhundar som var tvungna att genomsöka varje utställningslokal, och polisbevakning, ridande poliser, visirer, skällande hundar. Alltså det var en... Det här är också långt innan Muhammed-karikatyrerna, så vi hade ju inte varit med om något liknande faktiskt. Idag, den har ju legat, alltså Ecce Homos 12 bilder har ju vilat ett tag. Men jag tror att som det är med många såna här religiösa bilder, eller om vi säger i det här fallet då kristna tolkningar, så blir de som ikoner, alltså de är lite odödliga. Och jag tror att det är det som händer med Ecce Homo, att de här 12 bilderna kommer leva kvar efter min död, att de står still i tiden och blir fortfarande aktuella, kanske i olika omgångar så här, beroende på vad som händer i samhället. Och nu har vi kanske en sån tid där helt plötsligt vi suktar efter konst som vågar ta i de svåra ämnena. Det händer väldigt mycket i Europa också med fascism och populistiska partier. Det är en väldigt stort tryck, och det trycket ligger också på det konstnärliga biten. Under andra världskriget så tystade man konstnärerna först, så man kunde gå vidare med sin frammarsch. Och därför är alltid konsten så farlig, för den är liksom fri och den får människor att tänka. Så kanske Ecce Homo är inne i ett nytt tidevarv där vi såklart har lärt oss väldigt mycket efter alla 18 år här i Sverige, men den är fortfarande aktuell med de svängningar som finns i samhället. Alltså jag tycker man ska titta på utställningen i olika synpunkter. Dels ur ett religiöst perspektiv och se liksom, är vi sekulariserade i Sverige? Vad betyder religionen? Vi har olika kulturer idag med olika religioner, och bryr vi oss om det och klarar vi det och allt det där otroligt spännande som det ändå är med religion. Och sen så tycker jag man ska titta på den och undra varför, om man blir provocerad så ska man rannsaka sig, varför blir jag provocerad? Och sen kan man titta ur ett politiskt och konstnärligt tradition, liksom, vad gör de här bilderna med oss, och har det gjorts såna här bilder innan, finns det andra såna här, och så vidare.